Hej, jag heter Alexandra Charles von Hofsten. Jag grundade till 1,6 och 2,6 miljoner klubben för kvinnors hälsa. Det är en ideell förening som vi bildade tillsammans med ett antal starka kvinnor 1998. Vår vision är att alla kvinnor ska ha bästa tänkbara livskvalitet. Trots att vi lever i ett av världens mest jämställda länder så är ännu inte den medicinska forskningen och vården särskilt jämlik. Det är många faktorer som spelar in. Det är socioekonomiska, det är geografiska, det är ålder och det är kön. Det här vill vi givetvis ändra på, för vi vill verkar arbeta för en jämlik och jämställd vård och medicinsk forskning. Vi delar ut stipendier genom vår insamlingsstiftelse med 90 konto varje år. Vi har hittills delat ut ungefär 9 miljoner till unga kliniska forskare som forskar just på kvinnors speciella hälsofenomen och problem. För mig är kvinnors hälsa så viktig. Den psykiska och fysiska hälsan, livskvaliteten, rätten att åldras med kvalitet. Alla dessa frågor är någonting som jag stödjer och hoppas att du också vill stödja. Vill du vara med och påverka? Vilket jag verkligen hoppas att du vill. Var med och stöd den här fantastiska organisationen. Så rör vi oss framåt tillsammans. 1,6 miljoner klubben där man är medlem fyller 25 år i år. Och det ska vi fira och jubilera. Gå in på hemsidan. Där kan du bli medlem. Eller sätta in ett bidrag. Och det kan man göra med Swish 123 338 4989.